klossar för att bygga möbler med. Det är väldigt enkelt, det går lätt att förstå. Man sätter upp sin egen möbel. En tv-soffa till exempel. Vad tror du att det här är då? Marita. Jo, inte fan vet jag. Tvättsapp. Ja. Man kan bygga möbler. Kan man kunna bygga det av det här? Ja. Jaha. Men det fastnar ju för helvete inte. Nej, det glider ju för fan. Nu går inte Marita. Testa. Nej du. Sätter du dig på rädd och rasar? Varsågod sitt. Sitter du bra? Ja, ungefär som när man sitter på skithuset. Fan, det knakar ju. Betyg? Och inte så jag vill ha sån där pall. Aldrig i livet. Vem fan har hittat på något så jävla dumt? Ja, en tvåa.